Sista dagen i december. Nej, nu ljög jag. Näst sista dagen i december. Torsdag idag. Fredag imorgon, nyårsafton. Jag ska jobba hela helgen. Jag tänkte göra någon liten uppdatering i mitt liv, om mitt liv. Jag har inte lagt ut något på YouTube på länge nu för att jag helt enkelt inte haft något intressant och inte gjort något med fiske i stort sett, eller med skoter eller någonting. Nu sitter jag och i båten och ska röja upp lite grann igen. Jag har röjt upp det mesta sen tidigare, men nu ska jag röja upp lite mer för nu ska han in på service. Jag har inte hunnit vara in på service än. Jag sitter med ett vinglas och firar in mitt nyårsafton. Resten av familjen har lagt sig. Ja, kanske 14-åringen har nog inte lagt sig. Skål! Gott nytt år! Nej, jag kommer inte att bygga så mycket på båten i år. Det blir lite små grejer jag ska göra som man har upptäckt under sommaren nu som ja, man vill ändra på eller som man vill lägga till, bygga till eller bygga om. Men det är inga stora grejer. Så jag ska berätta lite om det nu. Berätta lite om lite skit jag köpt hem. Vunnit lite grejer också. Man har ju tur ibland. Så det blir väl egentligen det. Och så kommer jag göra nästa film, kommer jag göra en, jag vet, jag tror jag har gjort några sådana, men det blir en mer utförlig film om båten, trailern och allting, hur jag upplever båten, mina ombyggnationer, vad jag tycker om. Som sagt, jag har redan haft lite grann om det här tidigare, eller några gånger, men blir mer utförlig och kanske kommer vara lite mer negativ då också. Bara för att peka ut dåliga grejer också. Vi börjar med lite, ja, jag har inhandlat en miljon grejer, men under säsongen och hösten. Men nu, ja, kan visa lite grejer jag handlar som är intressant och grejer jag vunnit. Tack Dogger. Och tack fiskekompisen. Vann och riktigt schyssta glajer av dem. Nej, men då kör vi. Häng med här så. Vi ser. Yes! Medan i brillorna. Bort med lite rock'n'roll hår. Här blir det onödigt långt. Ja, men de här brillorna är det. Tonic-briller. För jävla schyssta briller måste jag säga. Kommer det här. De vann jag på en tävling som podcasten fiskekompisen.se ja, eller hade. Schysst som fan, tack så mycket. Faktiskt haft förmånen att träffa dem i själv tidigare också. Riktigt trevliga killar. Kika in dem på fiskekompisen.se. De har en rolig podcast. Jag kör lite varje där. Mycket flygfiske. Eller mest flygfiske. Men sjukt roliga killar. Kan vi gå till nästa vinst. Det var den här från Dogger. Savage Gear. Äska. Jag har nog mycket själv. Jag använder ditt väska så det är mycket, men perfekt i sexåring. Lådor i den. Nej, men då det perfektaste. Mjuran använder ju grymt mycket. Och så en linje. Som en svart sjunker. Lite lekaler.
ett kapell eller vad man då säger i väskan. Så, ja, vad grymt. Uppskattas sånt. Blir man glad. Så kika in på Dogger också. Vad mer då? Ett. Ska rigga kameran lite. Syns. Nu har vi rigga. Där jag. Fan, ska vi bara, nu ska jag hitta upp jävla hår i en flickboll. Flickboll, sa jag. Tänk bara visa lite snabbt. Vad jag köpt. Kan ju misstänka att jag köpt någon pigkedja, jag älskar dem. Jag vet inte hur det syns. Jag filmar lite älgis nu mot för förr. Så. Sen har jag kommit att gilla väldigt mycket nu i sommar och höst. Westins Bulltease. Och det är framförallt den här jäddan. Men även den här färgen. Vad är de? 23. Så handlar på ett gäng sådana. Ricky the Roach. Och ett fin. Olika färger. Möjligtvis alla kanske. Bamf heter de här. Ja, Bamf-kärna. Jag vet inte om ni provar eller något. Såg bara intressant ut. Så, ja. Perfekt. Till vår tror jag. Det går lite jäkligt bra för vår bete. Ja. Stingers. Jag fiskar ju mest med BFTs titanium. De håller riktigt bra tycker jag. Kör en del lite grann med bara lekande så att säga. De kan ju inte vridas lika mycket och sådär. Eller vridas, de vrids sitt sönder helt enkelt. Med dem. Men det blir lite för mycket vikt. Ganska ofta tycker jag. När jag fiskar grunt. Och vill fiska sakta. Så att BFTs titanium har hållit riktigt bra för mig. Och ja, de håller då, jag skulle vilja säga, dubbelt så länge än allt annat jag provar. I vajerform alltså. 1000 paket ST36. Söder är handla på lite också. Nå, fast det är lite klint. Kör på lite downsize beten än så länge. Några sådana. Och så handlar jag Heiner. Jag har faktiskt inte fiskat någon med han. Men med liknande beten om jag fiska. Bulldog Musk Innovations. Brutalt. 200 plus gram. Han kan bli kul. Så här. Lite sånt har jag köpt på mig. Kommer försöka köpa på mig någon mer spö nu. Och jag är riktigt sugen på något nytt jerkspö. Och framförallt då. Trummans Lizardax signaturspö. Jag gillar ju Pierre signaturspö. I sinnet. Alltså här är så sjukt skönt det spöet. Och det här som bäst. Alltså det som är bäst med här är. Då man ska kroka fisken. Alltså här. Det är så magiskt. Du krokar fisken. Ja, alltså varenda gång. Du trycker in krokarna ordentligt i dem. Varenda gång känns det som. Alltså hej. Jag kör ju hulling löst. Och jag förlorar nästan ingen fisk. När jag kör med det spöet. För prova. Har ni möjligheten och pengarna att köpa det spöet. Så prova gärna. Och ja, nej, helt klart värt sina pengar tycker jag. Ja, vad mer?
Jag behöver egentligen, jag funderar att köpa någon fler rulle, men egentligen behöver jag inte, men det är bara för allt i så fall. Men det är så jävla dyrt så jag vet inte. Vi får se. Så är det bli. Då ska vi fortsätta med lite annat. Ja. Ja, men då tänkte jag så lite grann om båten bara. Det jag har tänkt göra med båten i år. Jag har ju faktiskt surrat om att byta 30 hästar till 40 hästar. Men jag tror fan jag ska skita i och spara pengarna istället. Jag har lite andra idéer och projekt. Och både båtmässigt och skoter och lite sånt. Så att jag behöver pengar. Jag är inte rikast i världen. Även om jag tror själv ibland. Ja. Jag har upptäckt med båten att jag behöver stolar. Eller behöver, men vi vill ha stolar. Eller jag vill ha stolar. Så. Sådär. Jag har inhandlat två sådana där. Och en kommer att bli fast på förarplats. Och anledningen till att den blir fast här för att jag har upptäckt att jag står mest här bak och fiskar. Och jag står inte så mycket just där det stolen är, så då kan han lika gärna bli fast. Men som här nu, så om jag bara bultar dit stolen där, då kommer det bli ett HVT för högt. Känns det som de har sitt och kör. Jag vill då inte sitta så där högt i alla fall. Så att det blir att sänka ner stolen. Har vi tur kanske kom och bygg video på det. Jag kom och kapa ner här i den här aluminium, gör en ny grund och allting, så sänka ner den stolen så att säga. Så blir det. Sen är den till exakt likadan och den kommer att stå. Inte bestämt exakt än, men det är svårt, ni får ut någon helhetsbild, men i det här utrymmet här nere kommer jag sätta en platta. Ja, med stolpe som han ska stå på. Ungefär i mitten här. Så den andra som sitter får ju då sitta åt vilket håll han vill, men han kommer hamna lite längre fram än den här så att säga. Och så sen kommer det bli en platta här framme i fören. Där så kan man snabbt flytta hand om man ska ställa sig och fiska. Ganska skönt när man är ute 10, 12, 15 timmar och fiskar på en dag. Ta någonstans och sitta och när man menar man fiskar. Så här blir det att göra så. Ja. Det är väl planen. Får vi se. När det ids gör det här, men jag måste beställa lite grejer först. Plattor och stång. Stolpe, stång, ja vad fan det kallas. Blir att beställa. Så här är väl egentligen det största projektet jag kommer att göra på båten. Annars tror inte jag har egentligen nå. Här kan vara några små grejer kanske. Men i så fall så kommer jag uppdatera alla om det. Förmodligen. Oj, vad dålig bild det var där. Förmodligen blir det väl en uppdatering på det då man gör en video om själva båten. Ja, så kan vi göra lite uppdatering om livet också i övrigt. Egentligen ingenting, allt är som vanligt. Det enda som jag försöker är att komma i form. Back to form and glory, så att säga. Så att jag börjar träna och försöker köra minst 5 dagar i veckan. Men jag försöker 6 dagar i veckan. 113 pannor såg jag i våras. Fick ett på med mitt nya ställ. Så att då blev jag ganska irriterad. Började ut och gå. Ganska fort gick ner till 100, alltså
powerwalka. Gick ner till 103, fick med mig, fick på mig ställe. Så då var jag nöjd. Men i slutet av sommaren när jag såg att jag började gå upp i vikt igen, så att nu har jag hållit på i 2 månader och nu ger jag mig förrän jag är nere på och med under 90 i alla fall. Eller jag skiter egentligen i vikten, men tyvärr har jag gått upp till 110 nu, men jag är inte lika fet i alla fall ändå. Så så ligger till med mig. Man borde tänka på hälsan också. Här är 8 år sedan jag gjorde något, träna seriöst, så att nu är det dags. Och så bara ta någon fråga nu medan jag ändå har här. Det är faktiskt en del som har frågat om jag är sponsrad av någon. Och här är jag inte, eller jag är inte sponsrad av någon. Utan titta här, så har jag Storforsvarv. Jag har haft ett samarbete med sen x antal år tillbaks. Med skoter. Och de säljer ju även båtar som ni kanske kan se här. Storforsvarv och Marina AB. De har ju sålt båtar i all evinnerlig tid. Men jag har då haft ett typ av backcountry kontrakt och kört skoter och harvat på i skogen och haft ett samarbete med dem. Men det är så, när jag då ville köpa båt, så kom vi som fram till att vi kanske kör ett samarbete där då också. Så är egentligen de som ser till att det blir lite billigare för mig. Men här är inte mycket, men lite billigare. Men Storforsvarv är ta mig fan bland det bästa företag jag vet här i Piteå, som har varit mig till hjälps ut i allting, både skoter och båt. Jag sitter som aldrig fast. Så är det med det. Min kåta, jag satte bara dit för att det var ett stort och fint klistermärke. Catch and release, bla bla bla, här är sportfiskarnas grejer. Så här är ju ingen sponsor. Här är bara något jag gillar att sätta överallt. Bastard Burgers. Nej, de har jag inte heller sponsrat av eller någonting. Jag guidade däremot Simon i höst, eller slut av sommaren, slut av augusti. Så kan vara fint att ha på båten, någon klibba där. Aquafishing är ju ingenting som sponsrar mig eller något, utan här är bara fina fiskepolare. Och fiska ihop med dem. Och då kommer vi outsökt in på nästa fråga, som en del har ställt, om jag guidar. Och jag gör jag egentligen inte så sett. Jag guidar väl egentligen bara då Niklas och Magnus behöver hjälp, så försöker jag väl hjälpa till. Är väl egentligen det. De har ju inte alltid i världen heller, och de har ju vanliga liv och arbeten som alla andra. Ja, så när jag kör ihop sig för dem, då tänker jag att då ställer jag upp ibland. Jag har inte varit så mycket tidigare. Men det kanske blir lite mer framöver. Får se. Guide-grejen är väl här svinkul. Här svinkul, men här är mycket jobb med. Och så tro inte att guider har ett glassigt jobb, för det är sjukt mycket att göra. En dag här fullt upp. Så var det med det. Det är egentligen det jag hade att säga nu. Så får vi ta nästa video. Då kommer jag att köra en genomgång av båten mer i utförligt, vad jag kommer att göra i vinter på. Hoppas kunna hinna med att göra i vinter. Och får vi se därefter. Så jag hoppas att ni tyckte det var halvintressant. Och vill ni se mer av sånt här schwammel uppdatering,
eller en video en gång i veckan eller varannan vecka, även om det kanske inte är så jävla intressant allting, så får ni gärna kommentera. Ni vet vad man gör. Och gilla. Prenumerera om ni inte gör det. Och vill ni inte prenumerera så kan ni skita i. Jag bryr mig egentligen inte. Det är bara roligt att få lägga upp såna här filmer. Egentligen. Jag gör inte för någon annan skull. Då man har lite att göra kan man göra såna här grejer. Om det kommer en lång norrländsk vinter som man har ingenting att göra på ungefär. Så att, nej. Då hoppas jag att vi syns om någon vecka. Kanske nästa vecka. Nästa år i så fall. Kan det bli om 2 veckor och få se hur min ork är. Kör hårt och så ha det. Ja, jag höll på att glömma. Eller jag har inte glömt det, jag har redan sagt det. Men än en gång, gott nytt år. Hoppas ni alla har haft ett bra 21. Och att 22 blir ännu bättre. Jag kommer att se till att 2022 blir bättre. Så är det. Skål på er allihop. Peace.